عزيز عزيز Kommt die Box, die Linie. Hanne offside, Hanne offside. Hol die Linie, Gabi.
fucking hell. Hey. Han är offside, bre. Lär er springa rätt. Tajma era löpningar istället. Ja, det är klart. Fucking hell. Han måste sätta på sig en väst. Side off, side off, side. Fyra, tre. Hey, backa på gud. Jag känner det. Då var han vilja. Kom igen, Nadessa! Kom, du måste vara beredd. Daya! Han! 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 Det är rätt, det är rätt. Kom här! 3 minuter! Bra, kom rätt, kom rätt! Exakt, backa bollen. Gå inte mer bort så fort. Alla mål och sen procenter stopp. Lunder? Lunda. Orka, orka, orka! Ja, där ja! Oj, oj! Värmningar. Vi vann. Vi vann, John. Jo, jo, men det kommer. Har du sett? Nu kommer det hela videon. Bra spel, bra spel. Du fick 10 minuter speltid. Paul. Vad blev det? Det blir 4-3 till Edessa. Hur går det? Det gick bra. Det gick bra faktiskt. Vi har kämpat bra faktiskt. Gabbe! Mycket bra spel. Mycket bra, Michel.
Tack broder, tack så mycket. Lycka bra spel. Tack så mycket. Lycka bra spel. Du nickar för första gången. Lycka bra spel. Bra spel. Maya. Aziz var till att bli Ola. Aziz var kan du. Amo. Nice play. Top 10. Han går förbi för mycket. Bra. Andy, öppna dörren och domaren nu. Andy, rahma. Nisle med den. Inge ska prata med dem ännu. Kör! Rickard, vi har din rygga. I fel, okej. Hätta han nu vatten. Vilka bra spel. Lunda TV. Samma. Alla, subscribe your Lunda TV. Jag kommer. Domman! Tjena! Vilka bra! Vad gör du? Kommer först. Blå straffräddning. Tack. Jag vet inte hur ni Sergio, you're beloved!